Ay. Aj. Gnarled stuff. Good. Yes. Nej, där kom vi köpa. That's fair. Ikke akkurat knife of counters, så good. Vi ska ju förtjäna laser. Men du elemental skier på en annan station 7 typ. Men jag är nöjd att jag laser. Okay, knife of counter-striking, fast increase movement speed, low physical. Increase movement speed, see what they did there? Oh. Wait, they alltid have a perma-sprint. Have you got a perma-sprint? I don't really have a perma-sprint. Here's your gong brick days. En dag. Det är bra. Let's go, Zig. That's a shocker. Oh, Det var just bad för den. Bad för sig kvar. Nej, inte det vatten. Det är inte bra. Okay. Så det är skräll. Vi kör det. I'm the boss. Stay on. Stöt element. Jag stannar inte jag som har någon nu. Helvete. The man saying White Walker here is useful. I can do that on my own. Hela show, det är ändå vanligt fast det. Ja, men det är ju olika redskap. Det är bara att Jag träffar att lustprofist och så får jag träffa trött nu. Butcher counter, what is this? Tornado. You mind if I do? Nej, inte. Sen var det då. Tack. Do you mind if I do? Ja, kan vi köra? Tornado. Ja, det var det. Vilken andra mot vägen mot att gå vidare. Jag fläckar nu. Åh, yeah! Jag kom till. Det är arcade ball. Oj! Bra det. Det var inte. Nej, det är session chase då. Nu har jag träffat The White Wizard efter eldpröva. En luche. What is this?
Jag vill samla den till Phoenix. Life resistance poison spray. Nej. Jag bomber. Idag är Domrekör. Det ska han då luncha med. Det ska han ska luncha. Det är hela Ja. Nu är det bara easy mode. Det är awesome, alluga. Esper. What the? Is that real, Motherman? Is it real? Ah! Boy, alluga. Jag har samman alluga. Vad är så kul nu där? Det kills för att det är. Offen. Res. Ja. Oh my! Offen. Promotion! Det är kan jätteintressant. Rest. Ja, go. Är det? Där vi är. Här är en trusha tror jag just nu där och nu. Jag hade gå in till. Jag missade jag. Eller vet jag det är ett Jag ska ta in bara i spontan med. En är istället. Look close. This is hard. De läker. Vi ser om man inte tar på. Okej, Shira. Good. Okej, good. Stop. Där igen. Good. Okej. Good. Jag är som den bästa gamla det här var nu. Ja, det är för pretty goal. Jag försöker hila mig. Resistance to all elements. Det är typ även så. Just teleport. Hindrar bättre på att femma där. Och sen är det ju. Nej, det är det. Jag chillar, kan klara det så. Det ska ha en element där jag har haft och tycka upp. Det känns nu. Staff or and mid-counter, air-counter, haste, anti-haste. Aristo staff, fuck yeah. Det är där man känns. Deras elemental resist. Ja, hej där vi går. Hej resistance. Ja. Åh! Du får lägga sig här. Thunderstorm! Kör man inte ett jet där? Stop. Okej.
Oh, it's a rustic! Det gjør det, jeg kan støtte at jeg lukker av. Er du med om det? Jeg kan ikke se så bra. Jeg tror på at Nei, det er ikke helt det. ja, men det er ikke bra. Ja, men det er ikke Jeg bra. hoppas. Jeg fikk en kjøp etter at jeg ikke hadde. Hva fikk det? Ja, what is a billion, I thought. Wait, blir dette mykket i elementet, ser? Ja, det er så gammel. Ja, du kan få Albert nå at gjøre det en kul ting. Ja. Jeg har ikke stavet at det er mye å spille på. Nej, det är den som... Ja, okej. Åh, en gammal om det. Det var jäkligt, det var Någon som vanligt där med... Upp mig, hej! Watch out, watch out. Watch out. Jag kan inte röra det. Det är vatten. Hela det så här. Aj! Come on, det är akkurat känslan, va? Va? Det är akkurat känslan vi kör, va? Chilla. Akkurat känslan vi kör. Kvar först. Ja, kvar där jag säger. Ja, men som vi vet från Janne så jag tar inte en affär, cykelsvärst och är mer nödvändigt framför det.